Weissbach är första straffskytt i finalen mot Santus Strandberg. Ja, räddning är Santus Strandberg. Brukar ju vara väldigt säker. Tommy Bolin emot Jon Hedlund. Och det är återigen en målvaktsräddning Hedlund den här gången. Ja, Gustav Fritzell. Ett mål i matchen emot Santus Strandberg. Återigen en svag straff. Får möjligheten att ge Växjö ledningen på straffar. Ja, det också. Han skjuter tidigt. Manuel Maurer. Har varit i Pixbo sedan 2007. Och Östholm är väldigt, väldigt säker. Och då har han kvitterat när han lurar ner Santus Strandberg. Möjligheten att bibehålla ledningen här då vid ett mål. Och Jonsson försöker rulla in den under Hedlund. Där står Hedlund i vägen. Och då Alfred Pettersson för Pixbo. Han får inte till avslutet ordentligt och då är det en ny räddning på Strandberg. Ingen mål än så länge i matchen för Folkesson Algman mot Hedlund. Ja, det är återigen en strålande räddning från Hedlund. Sista straffomgången. Och Nestorsson är otroligt säker. Ekengren måste göra mål här nu mot Hedlund. Och vilket han gör också. Vilket psyke han sitter på. Får chansen här i första sadelstraffarna. Och han får inte in den under Strandberg som är tät den här gången. Sin första titel någonsin. Marcus Ekengren mot Jon Hedlund. Och Ekengren lyckas inte den gången. Det tar väl i stolpen. Återigen väldigt kylig Nestorsson. Att göra mål. Annars är det Pixbo som vinner Svenska Cupen. Här kommer Maurer. Och han gör ju ett otroligt straffmål. Ja, men vad är det för straffläggning vi får vara med om? Först ut i omgång 8. Ja, så tappar han bollen här och då är det väldigt enkelt för Strandberg. Du har chansen att skriva historia här för Växjö.
Om du överlistar Jon Hedlund. Och det gör han ju! Marcus Jonsson är hjälten för dagen. Och man säkrar sin första titel i Växjö när man vinner Svenska Cupen 2021.